Jag har haft kläckfis sen jag föddes, men när jag var 17 så tappade jag allt. Jag minns att jag fick en stor fläck fram i pannan och en på sidan. Och så klättrade de bara ihop och då blev det mindre och mindre. När jag var liten så märkte min mamma att jag hade tappat mina ögonbryn och ögonfransar. Och då var jag väl ungefär 1 år gammal. Jag minns att jag fick en stor fläck här framme och sen en på sidan. Och då bara började de klättra ihop, så till slut så var det ingenting kvar. När jag först tappade håret så trodde jag att det bara var jag. Men det finns ju så många fler som har tappat sitt hår. Och det som hjälpte mig mycket var Instagram, där jag kunde se folk som lagt ut bilder på sina tips och tricks hur de får perukerna att se mer naturliga ut. Och sen även kundkvällar på salongerna hos Karl & Lund, för då fick man träffa andra som hade samma sjukdom. Det jag tycker är positivt och ganska skönt med att inte ha hår är att jag slipper raka benen. Mitt hår är alltid snyggt. Det är bara att slänga på det. Min familj tyckte nog att det var jobbigare än mig i början, eftersom att de har gått och oroat sig hela mitt liv för att jag skulle tappa allt hår. Och jag tog det väl lättare än dem, tänker jag. Till dem i min klass så sa jag att jag skulle skaffa extensions och att mitt hår antagligen skulle vara tjockare när jag kom tillbaka på måndagen. Men då hade jag på mig min peruk. Och jag skulle nog vilja säga att de var ganska misstänksamma direkt. Och det var många som inte reagerade så bra på det. Kanske var att de inte visste så mycket om alopecia. Men mest så tror jag att problemet låg hos dem och inte hos mig. Det första stället jag kände mig bekväm med att gå utan min peruk var i stallet. De har ju känt mig sedan jag var liten och för dem så var jag fortfarande samma hemma. När jag hade tappat allt hår så började det försvinna på resten av kroppen också. Och idag har jag varken ögonbryn, ögonfransar eller någon kroppsbehåring alls. Direkt när jag började tappa mitt hår, när jag kände att det inte var mycket kvar, så valde jag att gå till en salong och kolla ut en peruk till mig. Bara jag hörde ordet peruk så kände jag mig väldigt emot det, för det kändes som ett stort steg att ta. Men så fort de tog fram peruken som jag använt mesta delen av tiden, så blev jag helt kär i den. Och den påminner mig väldigt mycket om mitt egna hår som jag hade haft innan.